Hon fick de här blodsockerkurvorna när hon la om till lågkolhydratskost. Du ser där, när det stabiliseras så kunde hon sluta med sina insulinsprutor på 2 dagar. Mm. Och sen så, vad betyder det för hennes framtid? Ja, det här är en fantastisk effekt alltså, får man ju säga, på blodsockret. Och de höga värden som hon tidigare visade, de är ju skadliga på lång sikt. Alltså både när det gäller kärlsjukdomar och andra komplikationer. Kommer man ner i den här nivån så ligger man ju betydligt säkrare till. Det enda haken då som vi ju för fram då, det är att inte, denna typ av kost inte ställer till någonting annat. Till exempel höjer kolesterolvärdena allt för kraftigt. För här är hennes kolesterolvärden då. Om du tittar på dem, vad... Ja, det ser ju bra ut. Så över den här perioden så har det fungerat alldeles utmärkt för henne. Hon har hållit på i 4,5 år nu. Ja, ja. Vad skulle du säga om hennes? Att hon är en av de här individerna som reagerar ganska annorlunda jämfört med många andra. Vi kan ju alltid plocka fram en enstaka individ som reagerar bra eller dåligt. Men den lilla studien i Motala visar att Helena Hesselmark kanske inte är ett undantag. Vi har ju i den här studien inte sett att mättat fett skulle försämra blodfetterna. Utan möjligen kan det vara snarast en förbättring i att det goda kolesterolet, HDL, har stigit i lågkolhydratgruppen. Den här studien följer mönstren i andra små studier. De sållade SBU bort i sin genomgång av diabeteskosten, men de positiva resultaten borde inspirera till större och längre studier. Alla de här studierna visar ju att man sänker blodsockret och får effekter på framförallt triglycerider och höjer HDL, det goda kolesterolet, medan man i det läget inte får särskilt stora effekter på LDL-kolesterol, det onda kolesterolet. Och vad betyder det för diabetiker? Ja, i princip så skulle de resultaten hållas över lång tid som de här korttidsstudierna visar. Då är det ju en bra effekt alltså. Bristen på resurser till stora, långa behandlingsstudier har uppmärksammats i en statlig utredning. Forskarna kräver nu 500 miljoner. Så att de är fria att forska utan att blanda in livsmedelsföretag eller läkemedelsindustrin. Det har kommit in ett förslag som vi fick alldeles före sommaren om att göra en större satsning på det som kallas för behandlingsforskning. Som ju är just den här typen av lite friare klinisk forskning som forskarna själva styr. Och det förslaget håller vi på att titta på. Vi ska ju lägga en forskningsproposition här senare under mandatperioden. Och då får vi väl se om det finns förutsättningar att ta upp just den frågan. Så det finns hopp. Men om pengarna kommer måste någon forskare också vara intresserad av frågan. Frågan är också, vem är ansvarig då för att göra en studie som utvärderar extrem låg kolhydratskost? Ja, det skulle jag vilja säga vetenskapssamhället då, alltså som intresserad av kost att driva sådana här studier. För du har ju varnat för LCHF-kosten och så. Vad gör att du som forskare inte drar igång en studie och visar en gång för alla att det här är farligt? Eller? Skulle jag gärna vilja göra. Men då tänker jag så här också att det är faktiskt min skyldighet att se till att genomföra de projekt som jag redan är inblandad i. Men de här människorna då som vittnar om att de får ett extremt stabilt blodsocker och så, är inte det ett intressant uppslag till forskning? Ja, visst, det får någon annan göra. Men den får göra som tror att det här är ett bra sätt att behandla diabetespatienter på. Jag vill inte göra ett stort, upplagt, dyrbart kostprojekt där jag inte tror att det gynnar patienterna. Utan det får någon göra som tror att det här är bra. Vad gör de för fel? Felet är att de inte lyssnar ordentligt på oss så kallade anekdoter som själva har klarat av det här. Om det här är ett livsfarligt status för mig, som jag mår idag,
då vill jag gärna ha det till jag dör. Och om det, även om det bara jag lever i 20 år till, så är, gör jag hellre det på det här sättet än att jag sitter som en gravt överviktig människa och bara sitter i en fåtölj och inte orkar någonting. Ja, vi på Vetenskapens värld blev faktiskt förvånade när vi såg att det fanns så bräckligt vetenskapligt underlag för olika dieter. Även för den som sjukvården rekommenderar. Vi lovar att fortsätta rapportera om ny forskning kring vår mat. Nästa vecka ska vi kika in i vårt medvetande. Vi vill ju gärna tro att man är herre över sina egna beslut. Men har vi egentligen... Och när blir man medveten om sig själv? Presumably this could kill me. Do you want the honest answer to that? Yes. The honest answer is yes.